15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart att start. Lopp 1, British Crown för 2-åriga hästar. Och de 9-2-åringarna har 100 meter kvar till start. Och där startbilen släppt iväg fältet inifrån ett icepack. Vi har galopp för 2 Obsessem. Körning här in mot den första svängen. Snabbat ut där nummer 5 är Kitty Hawk. 5 Kitty Hawk till ledningen har då i ryggen ett icepack. Först utvändigt 4 Kaffe Latte Sisu. Sedan längre ner i andra spår nummer 6 Immortal Doc. Hängandes en bit ut där nummer 8 Ninetta Boko. Ur den första svängen, 5 Kitty Hawk i ledningen, kommer upp till första halvvarvet, 500 meter och travats på kilometer, tiden 15,2. Längre ner så backas nummer 8 Ninetta Boko, andra utvändigt blev det för 3 kom Isidor. Sedan tredje ut, 9 Fiddle Faddle, där i andra spår även nummer 7 Feel No Pain. Så ser det ut här när vi är ute på slutrundan. 5 Kitty Hawk leder snett utvändigt, 6 Immortal Doc galopp i rygg på ledaren för ett icepack. Ut då på den sista bortre långsidan, 5 Kitty Hawk i ledningen kommer strax upp för 1000 meter. Diskvalificerad nummer 1 icepack Thomas Urberg. 1000 meter som travades på 15,5, strax in i slutsvängen, 5 Kitty Hawk leder. 6 Immortal Doc på utsidan, där bakom i rygg på ledaren nu nummer 3 kom Isidor. I andra spår nummer 9 Fiddle Faddle, därefter nummer 7 Feel No Pain. Längre ner även nummer 8 Ninetta Boko, strax inför upplopp 5 Kitty Hawk leder. 5 Kitty Hawk leder när vi ska inför upplopp, 6 Immortal Doc är andra. Här försöker 9 Fiddle Faddle, 7 Feel No Pain. 5 Kitty Hawk har greppet med hundringen kvar till mål, invändigt nummer 3 kom Isidor. Här kommer även nummer 7 Feel No Pain den sista biten, men invändigt 5 Kitty Hawk. Då har vi resultatet klart ifrån lopp 1. Här ser det nummer 5, Kitty Hawk och Kevin Oskarsson. Tvåa blev nummer 7, Feel No Pain, Magnus Jakobsson. Tre nummer 8, Ninetta Boko, Mikael Nimczyk. Ordningsföljd 5, 7, 8.
Kitty Hawk är uppförd av M Bloodstock AB i Stockholm. Det är Stallkurant AB i Heby som äger. Stefan P. Pettersson är det som tränar och i sulken Kevin Oskarsson. Vilken så här mysig musik. Ja. Vilket adjektiv skulle du välja att beskriva Kitty Hawk med? Ja. Professionell. Hon var väldigt fin på allt. Jag vet inte riktigt, men hon var väldigt... Ja, hon skötte allt. Hon visste vad hon skulle göra och var väldigt... Jag tyckte öppna snabbt och jag tyckte vi eldade på ganska bra sista 500. Så jag blev lite chockad att hon tog så bra på oss sista 100. Men hon gjorde det säkert och hade hon haft någon på utsidan så hade hon nog trampat på ett tag till. Vad är en häst när den är professionell? Nej, men den vet vad den ska göra, tar i vid rätt tidpunkt och ja, som sagt, den här var snabb från start och lugnade sig direkt efteråt och tog tag i grejerna när hästarna kom upp bredvid, så att nej, men hon vet när hon ska göra vad. Du var jätteliten när du vann det här loppet för första gången med Dreams Takes Time. Var du 16 då? Ja, men. Hur gammal är du nu? 27. Ja, är det det här vattnet under broarna som rinner? Ja, precis. Nej, det var ett tag sedan. Det var en regnig kväll. Men det är ett lopp vi fortfarande pratar om med många faktiskt när man går runt och på olika banor. Så det loppet kommer jag komma ihåg länge. Grattis! Tack så mycket! Och Stefan! Om man läser programmet så förstår man att den här har du inte haft så här superlänge i träning. Nej, hon kom till... Europa för mellan 3 och 4 veckor sedan. Så hon har varit hemma mitt stall i 3 veckor. Var planen liksom att vi går för det här loppet eller behöver hästen andas? Eller, det kan ju inte vara så superenkelt att bara träna en sån här häst direkt. Nej, jag tyckte det var omöjligt. Men Tarsan anmälde ut i fredagen efter sina 2 3-åringar där och tänkte att måste jag skärpa till mig. Så att, om inte han hade gått för kriteriet med Let's Do It och den här andra så hade du kanske inte varit lite aggressiv i matchning med nu. Nej, vi hade det här som plan. Om såklart om hon tar allt. Det är ju inte lätt att flyga hem och det byts mat många gånger och det träffas mycket hästar. Man kan lätt få lite förkylning på flyget och sådär. Det vet vi människor också. Så att, allt verkade bra och då gick vi för det här loppet som vi tänkte. Vad hade du fått för intryck av hästen då? Ja, den är en jättefin häst. Den är lite amerikansk. Vi såg i provstarten här när ni körde manuellt den första och gasade till lite. Det var hon ju inte med. Deras bilar går ju mycket fortare, mycket längre innan den lämnar. Så hon behövde lära sig det. Men Kevin gjorde ett jättebra jobb både i provstarten och nu i starten. Så att det var bra. Du, alltså hade den varit i Sverige och gjort debut den här hästen så har man ju känt, fan det här är ett monster. Om man tänker på Nalla Noff som mamma är superintressant. Få ofta människorna har ju börjat bra som avsings. Vad känner du att det finns i den här? Och menar, kan det här vara liksom en drömmest för dig? Ja, absolut. Det är vad vi hoppas och tror. Vi vet ju att det kan hända vad som helst. Men det finns inget som tyder på att det inte är en supermär. Hon, supermär? Ja, alltså det är en värsting. Hon går otroligt fort. Vi har kört lite raker hemma och så där. Vad gör man när man kör lite raker hos Stefan P. Pettersson? Det låter kul. Ja, men man kör intervallträningen där ihop med lite äldre hästar. Och de får kämpa lite för att vara med henne. Då förstår man att det är lite extra. Kval till uppföljningslöpning, svampen eller hur lyder matchningsplanen? Jag tror tyvärr inte hon är anmäld. Vi ska dubbelkolla där lite. De gick över till USA. De föddes ju i Sverige här och sen gick de över till USA. Jag tror tyvärr inte hon är anmäld, men vi ska kolla ordentligt nu. Och bra hästar tjänar alltid pengar, har någon sagt till mig. Ja, de brukar ju säga det. Grattis! Stort tack! Stefan P. Pettersson gör ett snyggt tränarjobb. Kevin Oskarsson sitter bakom Kitty Hawk som vinner Breeders' Crown för 2-åriga hästar.